Vi är med en sån här hissintresserad, så vi filmar och fotar. Ja, kanske vore bäst då. Jag ska ju ha en simulering av en gammal gudlista här. Ja, det var en sån där som rörde sig bara sådär. Precis, det ska se ut som att man åker jättelångt ner. Ja, framme. Ja, exakt. Hur gammal är den här hissen då? Ja, stängt. Ja, den har ju när jag var liten på... Jag har ju åkt den här hissen på 70-talet. Jaha, det. Så pass. Så att den har funnits ännu längre. Kanske 50-talet, men den är väldigt gammal. Gammal. Knapparna ser ut som att den här är en AEG-hiss. Eller hur, Johan? Jo. Måste det vara. Ja, då måste det vara en riktigt gammal hiss. Låter du också? Ja. Ja. Här står det Svea hiss 1938. Asså, så pass. Ja. Oh ja, självklart. Jag gör ju sånt eftersom jag bor ju här. Han har kommit hit på besök då. Så hade vi vägarna förbi här. Okej.